Steg för steg ska vi gå mot den lägsta arbetslösheten i EU 2020. Och jag vet vad som är det första viktiga steget när vi bildar regering 2014. Det är att skapa jobb och framtidstro för alla unga som idag håller på att förlora hoppet. Den här generationen, de kräver inget märkvärdigare än generationerna före. Att kunna plugga, jobba, byta hemifrån, bilda familj. Vårt första steg kommer därför att vara att garantera varje ung människa under 25 års ålder studier, praktik eller arbete på så kort tid som möjligt. I höstas då satte vi gränsen till inom 180 dagar. SSU sa, vi kan inte vänta. Jag säger så här till er idag, ni har rätt, det kan inte jag heller. Därför går vi nu gemensamt fram med en reform som innebär att du som ung får jobb eller studier inom 90 dagar. Ingen ung människa ska någonsin lämnas i passivitet. Alla unga ska studera eller arbeta. Det är socialdemokratisk politik. Särskilt allvarligt är ungdomsarbetslösheten. Att många ungas första kontakt med arbetslivet är en stängd dörr. Att de möts av beskedet, vi behöver inte dig, dina kunskaper, din arbetslust. Arbetslösheten bland 20-24-åringar är nära 22%. Det handlar om 100 000 ungdomar. Många av dem är dessutom långtidsarbetslösa. För första gången i modern tid riskerar Sverige nu att få en ungdomsgeneration som får det sämre än sina föräldrar. Då är det inte konstigt att många unga idag väntar med att bilda familj. Så är det sällan så. Många unga och deras föräldrar går omkring med en molande värk i mellangärdet. Kommer jag att få jobb? Kommer jag att behövas? När kommer jag och kommer jag någonsin få min första lön? De som redan har fastnat i arbetslöshet förlorar självförtroende och hälsa varje månad i sysslolöshet. Och som vi hörde från SSU här tidigare, en regering som sviker de unga sviker framtiden. Och det är det vi har idag. Läget på arbetsmarknaden är oerhört allvarligt. Långt över 400 000 människor är arbetslösa. Ungdomsarbetslösheten har bitit sig fast på 25%. Om alla unga arbetslösa, bara här i Örebro län, ställde sig på ett långt led och började här på torget, då skulle det ledet sträcka sig till Kumla.